palmsöndag. Mycket väsen för lite ull. Det är lite så det är där utanför Jerusalems portar den där dagen. Nu läser vi en text som vi läste senare under kyrkåret, första advent. Och du och jag står här liksom ut med vägen till Jerusalem och vi hör lite väsen. Mannen som vi har hört så otroligt mycket om, han är plötsligt bara några meter bort och allt känns så mäktigt. Allt det där som vi har drömt om, hoppats på, det är så nära. När mannen på åsnan har passerat förbi, då tunnas skarorna ut. Några av oss följer med in i stan, andra ska hem och de har släckt kalas eller djuren behöver matas. Och så, snart så gapar vägen alldeles tyst och tom igen. Och så några dagar senare då, efter allt det där med påsk och dom och Jesu korsfästelse och så, så möts vi igen. Och plötsligt är det som om ingen av oss minns det som hände för bara några dagar sedan. En säger till och med att ja, han var aldrig där, fast jag vet att vi sågs där ut med vägen när Jesus red förbi. Tystnaden är total. Först några år senare begriper jag vad jag har varit med om. Fattar varför han kom just på en åsna. Varför han lät sig infångas. Varför han lät sig dömas och dödas. Om jag bara hade vetat det då, säger jag. Den där gången när han red förbi mig. Jag hade agerat annorlunda då. Eller visste jag det kanske? Såg jag egentligen tecknen redan då? Ja, ser du och jag tecknen på Guds närvaro i vardagen? Hör vi hans röst i det vi är med om? Eller går kallelsen till Guds rike oss förbi?